allihopa, man kan äntligen börja gå upp till level 50. Och generation 6 är också här. Och allt detta och lite till ska vi ta en titt på nu. Så om du har möjligheten, lämna jättegärna en like och jättegärna in och prenumerera. Välkomna till ett nytt avsnitt på Johans Pokémon Go! Nu ska jag gå in och vi ska se nu vad som händer alltså. Oh, kolla! Earned, vi har tjänat 500 guldmedaljer. Och det tror jag är första uppdraget för att nå level 41. Det här är, okej, nu går vi in. Nu ska vi se vad som händer. Om det är något som händer, okej. Vi kläcker ett ägg. Okej, det är Shiny Magby. Alltså, det här är ett sjukt. Vi kläcker Shiny Magby och här vaknar professorn. Det här är helt perfekt, alltså vad händer? Okej, det verkar som att vi hittar en Excel-can. Du hör det, om ni inte har sett det avsnittet så kan jag länka det, jag kan lägga upp lite kort här. Det avsnittet måste ni se om ni inte har sett det. Men ni får självklart välja själva. Som vanligt med mitt tips är jag verkligen att se det avsnittet när jag berättar allting om generation 6 och allting om det här med level 50, vad allt det innebär och alla liksom nyheter. Och årstider, det är jättemycket i det avsnittet som är väldigt, väldigt viktigt att se. Och alltså... Okej, det här, och det här kan hjälpa så att din Pokémon kan bli starkare. Ja, men det här vet vi. Det här är riktigt, riktigt nice. Och det här är då bara som sagt level 40 och uppåt som kan använda Excel Candy. Åh, tre Excel Candy. Jag kanske får extra mycket när man kläcker. Ivet. Åh, också bra. Alltså det här är en perfekt start. Men där ser vi, då kommer liksom Magmar Candy Excel då upp här. Det här är helt fantastiskt. Och grejen är så här, jag kläckte en annan tvåa förut. Och då, det ska jag visa, då hände det igen. Som jag inte spelade in. Se det här, jag får två stycken nu. Det är helt otroligt. Och det här är ännu bättre skulle jag säga. Det här är... Okej, vi går vidare, vi går ur. Det här, nu ska vi till det väsentliga. Kolla här, levlarna, det verkar vara annorlunda va? Tror inte han trycker bort. Congratulations, vi fick en medalj. Vi har fångat 2500 poison Pokémon. Grejen är, det kommer nya medaljer, det kommer platinemedaljer alltså. Brons, silver, guld och sen är det platina som gäller. Åh, vad nice, ur. Vi kanske får mer medaljer, det här är helt fantastiskt. Undrar hur många medaljer vi kommer få, vi kommer säkert få jättemånga. Ja, men det här är alltså... Platina där också verkar som, 2500 fire types. Ja, men det här, alltså, det här kommer väl ta... Det här är helt fantastiskt. Alltså det här kommer aldrig till slut. Okej, okay, istyper, 2500, bug types, ground types, rock types. Okej, okay, Kanto, vi har alla Pokémon i Kanto. 2500 vattentyper. Blivit best friend med 20 personer. Kläckt över 2500 ägg. Fångat 2500 psychic typer. Fångat över 2500 normal typer. Fångat över 2500 elektrisk typer. Har över 100 alltså, Pokémon i generation 2. Har fångat över 2500 grästyper. Besökt över 2000 Pokéstopp. Åh, kolla. Alltså det är. Här har vi en. Har nått level 40 innan då 31 december. Nu verkar det vara klart. Alltså det är helt sjukt vad många. Okej, okay, vi går in nu här. Och här har vi det. Och vi har, som jag förstår här, så krävs det 6 miljoner då för att nå level 41. Och det har vi klarat av riktigt, riktigt nice. Och det är ingen nytt här direkt. Här har vi då batchen, det som är det nya. Så här har vi den som sagt. Vi har Kanto. Och då ser vi liksom skillnaderna. Till exempel här. Fångster krävdes det. För att få guld krävs det 2000 fångster, för att få platina krävs det 50 000. Så platina är som sagt väldigt, väldigt svårt att nå. Men det är ja, riktigt, riktigt fint. Vi går tillbaka igen. Vi går in här, tror jag, på den lilla kikaren. Här har vi. Ja, professorn. Här berättar de att vi har, det är fantastiskt att du har nått över, alltså att du har nått level 40. Och det tycker jag med, jag är väldigt, väldigt glad över det. Och här har vi uppdragen. XP:n är redan klart, så det är helt underbart att XP:n sparas. Och följande är, ett som vi har klarat är att jag alltså får 5 stycken guldmedaljer. Checka. Vi ska fånga 200 Pokémon på en dag. Vi ska vinna 30 raids. Och vi ska favla upp
a legendary Pokémon 20 gånger. Och då undrar jag om man behöver para upp samma legendar 20 gånger eller man kan göra olika. Det får vi ta en liten titt på, men okej. Okay. Riktigt nice. Priser kommer vara glasögon på level 41 står det där. Och sen kommer det säkert vara andra grejer också. Men så här ser det ut nu. Och sen när vi klarar, när vi har klarat level 41 så kommer det bli 42. Då gäller det att ha tillräckligt mycket XP och klara de här uppdragen. Så det här är... Det här systemet gillar jag hur mycket som helst. Och skriv ner i kommentaren, vi kan snacka runt lite, ni kan snacka runt ni som är i kommentarsfältet om allt det här. För det här är så himla nice tycker jag. Är det någon som tycker något annat? Jag tycker det är jättebra. Vad har vi mer förändringar? Kolla, kolla, kolla. Det var det här jag skulle faktiskt börja prata om nu. Esper. Det är den första generation 6 Pokémonen. Vi ska se. Det kanske inte kommer in, men vi får se. Det gör vi faktiskt med 30 sekunder. Esper är den första generation 6 Pokémon som är ute. Och sen vet jag, jag skulle säga det också med Go Battle League. Så ska det vara nu, jag kan lägga upp en bild på det. Men det ska vara, jag tror det är rank 15, 16 och 17. När man når rank 15 så får man en starter Pokémon i generation 6. Och på level 16 får man en annan. 17 får man, där vet jag att man får Froakie. Så där kan man få alla starter redan. Och sen antar jag att alla andra generation 6 Pokémon kommer ut 2 december. När jag spelar in är det här 1 december. Och nu kör vi! Det här är helt, alltså det är så mycket nice grejer. Ja, tack så mycket för inbjudan. Den är redan nere. Där är... Va? Och information. Den här kan inte bli shiny. Det har spekulerats mycket. Kan Esper, som jag hoppas den uttalas, kan bli shiny? Nej, den kan den inte bli. Pyrisop... 19 bollar får vi alltså. Det här är... Vi går bara in. Det här är helt fantastiskt. Okej, jag har ingen aning om det är ett bra IV eller inte. Men vi drar en pineapp. Vi har 19 bollar. Och vi får en great. Det är hur bra som helst. Hur bra som helst. Kom igen, det blir min. Bli min på första. Yes! Alltså det här är ju... Så bra tajmat med inspelningen, alltså det är helt fantastiskt. Snyggt! Och vi har ny Pokédexen! Helt underbart. Och vi har min One Day Streak som är i vägen lite. Men det gör ingenting. Åh, kolla. 14-11-11, det är ändå ganska fint. Här har vi Esper, den första Pokémonen i generation 6. Riktigt nice, och den är då på... Ett stjärniga raids alltså är den ute nu. Så det är bara in och raida, bli bjuden, bjud vänner. Det här är riktigt, riktigt nice. Och med det här nu ska vi ta en titt på resten av alla Pokémon i generation 6. Vi ska ta en titt på hur mycket CP de kan ha, hur bra de är helt enkelt. Får de 17 första nu? Och vi har redan sett, det här var den 18 då. Den har vi nu redan sett. Men vi ska ta en titt hur hög den kan bli. Och den har en evolve också. Nu går vi till det. Här har vi Esper som ni ser. Och även en stor, stor shoutout till Pokémon Go Hub som har den här fina, fina hemsidan. Och som har då alla det här alltså himla, himla bra upplagt med generation 6 och med massa, massa Pokémon Go-nyheter. Så om ni vill lära er grejer så kan ni självklart kolla på mig. Men gå också in på Pokémon Go Hubs sida för där har de all information man behöver veta om Pokémon Go. Ja, och här har vi Esper. Den kan bli, den är psychic-typ och max CP är 1259. Inte jättehögt, men dens evolve kanske kan bli något bättre. Och jag tänker att vi kan ta en titt på attack, defense och HP på den högsta evolven. Det tycker jag känns mest intressant. Boom! Esper blir... Man ser inte... Där ser vi hela namnet. Meowstic. Vi säger att det är Meowstic, jag hoppas det är rätt. Den är också psychic typ och den kan bli 2124. Dens bästa attribut, alltså av, alltså det står här på svenska, ge på sig, försvar och uthållighet. Så det är alltså attack, defense och HP. HP är dens bästa och sen defense och sen attacken ligger tyvärr på det lägsta attributet. Men så är det. Här har vi nästa, vi tar en titt på Klefki som är då region bara, alltså man kan bara fånga den i Frankrike. Ska vi se hur bra den kan bli. Stilofairy, 1949. Dens defense är det bästa, sen attack och sen HP. Riktigt, riktigt fint. Alltså Klefki nästan, det kan bli nästan bli 2000. Då tar vi nummer 3 här, yes, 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 Litleo. Riktigt, riktigt
fin, det är en brand och vanligt. Det blir så roligt när man översätter på svenska, alltså. Man kan göra det så det på engelska. Men eld och normal typ 1425. Riktigt, riktigt fint, och den utvecklas i Pyroar. Ska den väl göra, eller hur? Pyroar, här har vi den. Den är också brand, eller alltså eld och normal. Pyro normal, yes. Oh, 2767, den blir väldigt, väldigt hög ändå tycker jag. Nästan 3000. Attacken är den bästa, Pokémon Go, alltså algoritmen gillar väldigt attack. Alltså det är väldigt bra att få en, alltså attacken är väldigt viktig generellt alltså. 221 attack. Lite, alltså försvaret 149 och HP ändå i 200, det är ändå riktigt, riktigt bra. Den här, och den är väldigt, väldigt fin. Alltså jag tror det här kan vara mångas favorit alltså. Då tar vi här, kolla här, är det Fletchling? Fletchling, jag hoppas att man säger så, där har vi den. Den är en normal typ och flying typ. Dens evolve blir en Fletchinder, jag hoppas det också är rätt. Fletchinder, eld och flygtyp va? Det där var normal och flygtyp, och Fletchinder blir eld och flygtyp. Det kan bli 1469 som högst. Och Fletchling kan bli 800. Och dens högsta evolve kan bli, först har vi namnet, Talonflame, yes. Den är också eld och flygande, den kan bli 2200, inte jättehögt. Defense är inte så bra, attack är bättre, men den är bäst i HP. Okej, okay. den där ser ut som en örn, eller hur? Som en örn. Här har vi Bunnelby. Normal typ, inte generellt i Pokémon Go, inte jättebra bara vara normal typ, men så är det. 553 kan den bli, dens evolve. Och det här är Diggersby. Den kan bli 1509. HP är det som är det bästa attributet, sen är det defense och attack ligger inte bra till. Den här Pokémonen tror jag kommer vara väldigt, väldigt bra i Great League, tror jag verkligen. För dennas Great League är 1500 och den här kan bli 1509. Den här kommer nog bli, ja, den här kommer nog bli grym i Great League. Då går vi in på starter Pokémonen, de som, ja, jag ser fram emot väldigt mycket. Jag tror också att ni gör det också. Här har vi då Chespin. Riktigt fin, det är ren grästyp, kan bli 1096. Väldigt, väldigt högt kan man faktiskt säga. Och den evolvas till Gulladin. Där, också en ren grästyp, 1719. Riktigt, riktigt fint. Kan den här nå över 3000, den högsta evolv i frågan. Chess Nugget. Gräs och strid. Gräs och fighting alltså. Okej, okay, nice. Oh, 2995, nästan 3000. Dess bästa är alltså defense och HP som tar delad plats. Attack 201. Allting över 200 är generellt ändå helt okej. Okay. Riktigt, riktigt bra. Ser verkligen ut som en fighting typ skulle jag säga. Nästan lite som en sköldpadda. Någonting så här skal har den där bakom. Riktigt nice. Så tar vi nästa starter. Fenneken har vi här. En eldtyp. Med 1028 i max CP. Riktigt fint. Ren eldtyp. Evolvas till Braxen. Eldtyp. Kan bli 1813. Högsta evolven är Delphox. Brand. Nu ser jag med svenska hela tiden. Eld och psychic typ. Nice med psychic. Inte om vi har någon starter som är psychic än så länge. Åh, oh, det kan bli över 3059. Riktigt nice, 3059. Attack 230. Som sagt, attacken gör ofta att CP blir högre. Attack är viktigt i Pokémon Go. Försvar och uthållighet ungefär lika, men attacken är riktigt, riktigt fin. Den ser, jag vet inte om den är jättenice. Men nu kommer vi komma till någon som jag vet många tycker är jättenice. Froakie, här har vi Froakie. Riktigt, riktigt fin. Ser ut som en groda skulle jag faktiskt vilja säga, eller hur? Ren vattentyp. Kan bli 996 i max CP som dens första evolv. Sen då sen till Froakadier, eller hur? Froakadier. Ren vattentyp där med, och den blir 1639 som max CP. Högsta evolven Greninja. Kan denna bli över 3000? Kan den här bli högst? Skulle vara helt, helt underbart. Greninja är vatten och dark typ. Riktigt, riktigt fint alltså. Och den kan bli 2654, okej, okay, det är fortfarande helt okej. Okay. Synd att inte den kan ta sig över 3000. Men
Den har väldigt mycket i attack, det hade varit någonting. 223, sen defense ända 152, uthålligheten är 176. Lite så där skulle jag säga, attacken är det bästa den har och attacken är generellt som sagt det viktigaste, så det är ändå väldigt bra för Greninja. Jag vet att många är taggade på Mega Greninja och det är självklart jag med. Den är riktigt, riktigt fin och sen vet jag att det finns också något som heter Ash Greninja. Jag vet inte om det kommer komma någonting i Pokémon Go eller inte, men det hade säkert varit... Ja, det hade varit riktigt grymt om vi skulle kunna göra det. Och där allihopa har vi alla generation 6 Pokémon som är ute nu. Och Esper fick vi se live tack vare inbjuden. Jag är så himla glad att du bjöd in mig. Skriv nu i kommentaren vilken som är eran favorit Pokémon av nu de här 18 stycken. Alltså jag vet inte om jag ska säga Greninja, men det är många favorit. Alltså den är ju riktigt, riktigt fin, det är den ju. Alltså Froakie och bara alltså första starter i Volven är ju... Den kanske är, den är sötare, men det är, skriv i kommentaren vilken liksom ni tycker är er favorit. Och skriv också, kanske det viktigaste som jag tror många är sugna på. Vill ni se ett avsnitt där jag visar liksom resten av alla generation 6 Pokémon? Det är liksom, vi har ju legendar, det är så många himla grymma Pokémon kvar. Så skriv i kommentaren om ni vill se alla generation 6 Pokémon. Så man kan se högre än blir, så man kan se vad det är för typer. Ja, men så ni får lära er helt enkelt. Och då vill jag hemskt gärna att ni går in och lämnar en like för att visa att ni vill ha ett nytt avsnitt om generation 6. Och såklart att ni gillade det här avsnittet. Nu vill jag jättegärna, om ni har möjligheten, att gå in och prenumerera, tryck på bjällran. Följ mig jättegärna på Jonas Pokémon Go, på min Instagram och på min TikTok. Och allihopa på min Instagram, jag har börjat släppa miniavsnitt, en helt ny grej som jag släpper där. Och det kan liksom vara tillfällen när jag inte har tid att filma just liksom när det är något event eller när det är någonting. Men jag har tid att kunna bara filma ett liten snutt av det och liksom klippa ihop det till liksom ett helt då miniavsnitt. Så gå in på min Instagram om ni har möjligheten att följa mig där och gå in och se på mitt första avsnitt. Och det är när man kan få Shiny Nidoran. Och det blev, ja, det var ganska spännande avsnitt helt enkelt. Men allihopa får ni ha det jättebra. Kom ihåg att ni är bäst. Det är ni verkligen. Vi ses i ett nytt avsnitt. Tja!